Varför läcker alltid de här jävla paketerna? Tja, god morgon, härligt! Kaffe, mackor, eget bröd. Bakade jag i onsdags. Idag är det fredag. Jag ska till familjen då, idag igen. Just det, The Cop. Nej, men vi är ledig idag med. Så det är kul. Filmade drönare. Det var för stark vind igår. Man klarade sig. Nej, ett par år. Det är ju en Mavic Air. Inte tvåan, utan första Mavic Air. Ikväll ska vi nog bara hänga och spela spel. Imorgon blir det plocka svamp igen. Det blir nog bra. Skå. Amen. Mitt skrivbord ser ut som skit. Så det får man ju fixa. Jag har fått ett paket, så jag ska gå ner och hämta det bara. Från Dustin Home. Pack opening. Ny kamera. Vet du det, kameran? De har så här quick release grejer. Extra sådana då. Så jag kan sätta dem på fyra olika grejer. Så det blir på den andra kameran och min andra kamera. Min Tascam. Den här. Som jag kommer göra en video. När jag tar ljud med den. Så det är nice. Sådär ja. Nypackad, nyrakad, nyduschad. Nu har jag på den här remmen. Quick release här. Så. Bam. Och bam. Kan jag snappa på den på en annan kamera. Eller min Tascam då. Snap tillbaka liksom. Då slipper man stå och trä in som man brukar göra. Så det. Och så kan man lätt som en plätt bara göra den längre och göra den kortare. Alltså det är smidigt. Ska vi dra då? Ny mössa också. Support your local distillery. All engine running. Lift off. We have a lift off. Hallå? Varför tog du min skolorna? Ja? Jasmine. Hello. Made a dough, deg. Jag har fått plats här ju. Tetris, Erik. Har du spelat det? Ja, tusen gånger. Det finns lite grejer i skafferiet. Ja, det är lite skillnad på vad jag har hemma. Liksom mitt kylskåp. Typ tomt är det. Stäng då. Är du nöjd? Nej. Popcorn till varan också. Popcorn. Mjöl. Vet du hur många kilo popcorn jag har poppat, Erik? 1000 kilo. Det börjar poppa. Okay. I allting samtidigt. Olja, salt, popcorn. Bra värme på från början. Poppar det ganska bra, eller hur? Du.
kör poppa och ruska. Sänk värmen. Ta man bort lite under taget, man poppar. Kommer sluta med att du har noll korn opoppade. Okay. Erik kan filma sen efter detta och se hur många korn som ligger kvar i skålen. Max 3. Max 3. Okej. Okay. Gött. Salt ska jag ha det? Nej, det är salt redan. Prova. Hello. Oh, fan vad gött. Det var jättebra det. Nice. Ja, jag har poppat ungefär 250 kilo popcorn. Ja. Popcornskola. Hur många blir det? Opoppade, tyvärr. 1, 2, 3, 4, 5. Det är ändå okej. Det är godkänt. Ja. Det är liksom biopopcorn. Lassiter!